Jag är narkosläkare och du ska föda barn. Så det skulle kunna vara jag som lägger en förlossningsepidural på dig om du väljer att få en sån under förlossningen. Mitt namn är Maria och jag vill med denna film visa vad en epidural är och hur du går till att få den. Med den här filmen vill jag berätta det som jag brukar vilja säga när jag kommer att lägga en epidural. Men i det läget kan det vara svårt att ta till sig information så jag är väldigt glad att du tittar på den här filmen redan nu. Kärt barn har många namn, men många namn kan också vara förvirrande. Förlossningsepidural är samma sak som ryggbedövning och EDA. En förlossning är ont och hur man förhåller sig till det är väldigt personligt. Vissa klarar sig utan smärtlindring, andra vill ha allt som erbjuds. Vilken smärtlindring just du vill ha är ditt val och det går bra att ändra sig under resans gång. Det EDA kan erbjuda i det här sammanhanget är att ge dig ett andrum från smärtsamma verkar som annars kan kännas som utan slut. Stora forskningsstudier visar nämligen att en eda är den överlägset mest effektiva smärtlindringen som finns under en förlossning. Edan gör dig däremot inte helt smärtfri eller tar bort allt jobbigt med en förlossning. Men den kan ge dig en paus för återhämtning så att du kan samla krafterna och orka lite till. Själva edan är en tunn ihålig plastslang som läggs in i ryggen med hjälp av en nål. Nålen tas bort och plastslangen ligger kvar tills barnet är ute. Slangen är tunn som en fiskelina och i den ges bedövningsmedel som dämpar smärtan som kommer från verkarna. Med EDAM tystar vi tillfälligt ner nerverna som går från livmodern till hjärnan. och När vi slutar ge bedövningsmedel fungerar nerverna som vanligt igen. Vi dämpar smärtan under verkarbetet men verkarna påverkas inte utan livmodern jobbar på med samma kraft som innan Underlivet blir inte lika bedövat och det betyder att du förmodligen inte har hjälp av edan när du ska krysta fram barnet. Låt säga att du nu bestämt tillsammans med barnmorskan att du ska ha en eda. Barnmorskan ber narkosläkaren komma till ditt förlossningsrum. Utanför kontorstid strävar vi efter att komma inom en timme, men ibland kan det dröja. Och därför är det bra att säga till i tid om du vet att du vill ha en eda. Sen tar det cirka en halvtimme från det att vi kommer till dess att du har hjälp av eran. För åtta månader sedan fick jag själv en ljuvlig liten dotter. Trots att jag jobbat som narkosläkare i många år var jag nervös för smärtan och att inte kunna hantera den. Förlossningen gjorde självklart ont och när jag kom in till förlossningsavdelningen fick jag ganska snart en EDA. Min personliga upplevelse var att den gav mig ett andrum från smärtan och hjälpte mig att slappna av. Jag har inte bara lagt edor, jag har också fått den och nu ska ni få se hur det går till. Som ni ser här så sitter jag på sängkanten och min kollega Anna arbetar bakom min rygg. Det går också bra att ligga på sidan. Det är lite olika hur narkosläkaren är van att jobba. Först tvättar Anna av ryggen och lägger lokalbedövning i huden. Det svider och för mig liksom för många andra så kändes det mest av allt under hela proceduren. Anna berättar hela tiden vad hon gör och jag får hjälp av barnmorskan att sitta på rätt sätt. Under verkarna går det hela tiden bra att använda lustgas och om du vill kan narkosläkaren ta en paus när du får en verk. När slangen väl läggs in med hjälp av en nål sitter jag helt stilla med ryggen böjd för att öppna upp mellan ryggkotorna. Ofta går detta på ett par minuter men ibland tar det längre tid. När plastslangen petas in kan det komma som en elstöt ner i skinkan eller benet om slangen killar till en nerv. Det jag upplevde, vilket är det absolut vanligaste, var att det händer något, att det trycker i ländryggen men inte att det gör ont. När slangen är på plats tejpas den fast på ryggen och Anna gör några tester för att se att den fungerar som den ska. Därefter är det dags för bedövningsmedlet och smärtan kommer sedan att sakta minska. Det tar ett par verkar innan du märker skillnad och efter en kvart till en halvtimme har du full effekt som sedan håller i sig. Du får ligga ner ungefär en halvtimme och i början kontrolleras blodtrycket ofta. Barnmorskan kan sedan fylla på bedövningsmedel så länge du behöver det. Antingen med en pump som går hela tiden eller med några timmars mellanrum. Många undrar om det är farligt med meneda? Det korta svaret är nej. Det är en säker procedur som vi gör väldigt ofta. Allvarliga komplikationer som leder till bestående nervskada händer extremt sällan. Om du vill ha en siffra så kommer en av 40 000 som får en förlossnings att drabbas, vilket innebär att det händer så sällan som en gång vartannat år i Sverige. Risken att just du ska drabbas är alltså minimal. Jag tvekar därför inte att rekommendera en EDA till den som behöver det. Och själv så tvekade jag inte en sekund när jag kände att tänds, varma bad och lustgas inte räckte längre. En EDA är däremot inte utan biverkningar som visserligen är besvärliga men ofarliga. Ungefär en av 200 drabbas av huvudvärk som kommer inom ett par dygn. Det beror på läckage av ryggmärgsvätska och huvudvärken går att behandla om oturen skulle vara framme. Detta går över förr eller senare och är helt ofarligt, även om det kan vara riktigt obehagligt. Du kan också få svårt att kissa, så man kan bli tvungen att tömma urinblåsan med en kateterslang. Din barnmorska kommer påminna dig om att kissa och hjälpa dig med kateter om det behövs. Det är också vanligt med klåda på huden och huttringar. Edan kan också ge blodtrycksfall och det är därför du får en droppinfart innan den läggs, så att man ska kunna ge vätskedropp. Blodtrycket kommer kontrolleras ofta efter att du har fått edan för att upptäcka eventuella blodtrycksfall. Så länge edan ger smärtlindring ger den också lite bensvaghet. Därför är det bra att ha stöd av en människa eller ett gåbord när du är uppe och går. I vissa fall kan edan bedöva underlivet och bäckenbottnen. Och då kan krysskänslan minska och utredningsskedet ta lite längre tid. Då finns det en lite ökad risk för surklocka. Viktigt är i alla fall att veta att risken för kejsarsnitt inte ökar och att barnet inte påverkas. Vem kan då få en EDA? Som utgångspunkt, alla som föder barn och som önskar det. Några få tillfällen vill vi inte lägga EDA. Till exempel vid vissa ryggbesvär eller vid blödningssjukdom. Om du är osäker på om du kan få en EDA kan mödravården hjälpa dig att få kontakt med en narkosläkare för bedömning. När kan du då få en eda? Det enda kravet är egentligen att du ska befinna dig på förlossningsavdelningen så att personalen kan göra de övervakningar som krävs. Edan läggs oftast under öppningsskedet i aktivt verkarbete Men om det skulle behövas så har forskning inte kunnat visa några nackdelar med att lägga den ännu tidigare än så. Ibland hör man att en eda förlänger förlossningen. Så var fallet när man började med förlossningseder på 70-talet men den eda som vi lägger nu för tiden har ytterst liten påverkan på förlossningens längd. Däremot kan det bli för sent för en eda. Och då kan du få en snabbare form av ryggbedövning som heter spinal. Där vi ger en dos bedövningsmedel i ryggen och inte lämnar kvar någon slang för påfyllnad. En eda är alltså den mest effektiva smärtlindringen som kan ge dig ett andrum för vila under förlossningen. Det är en säker procedur som vi narkosläkare är väldigt vana vid. I slutändan är det ditt val om du vill ha en EDA och du behöver inte bestämma dig i förväg. Lycka till med din förlossning!